Det var bara därför jag skrev. Ja. Jorden runt. Det är tredje gången vi åker runt jordklotet nu. Alla stämningar och tillstånd över världen. Städerna som de nya landskapen. Vår tid. Blöta sken av bilar. Natt. Och hur ska man kunna fånga nuet över världen? Registrera den mångfald man är med om. Alla dessa intryck som bara passerar och som leder över in i nästa intryck. Ja, bara hur det regnar. Och vad är det man är med om? Vad betyder det? Var befinner man sig? Vad är centrum? Vad är periferi? Vad är allt detta självklara stora överallt? Det som pågår. Vilken gåta. Ja. Men att åka runt jorden har också så stora drag av trivialitet. Det är en upplevelse av så mycket av samma. Alla resor genom förortsområden, alla transporter, taxibilar, i- och urlastningar, hotell, motorvägar, parker, långtidsparkeringar, busstationer, överfarter till flygplatser, tillfartsleder, cementkulvertar. Det är som att det aldrig tar slut. Att titta ut i vår egen tid. Så här. Och alla dessa anonyma tystnader med andra i bilar. Morgonköerna med dem man inte känner. Alla möten på måfå, överallt. Det som bara sker, det som blir, det som uppstår. Vem är han då? Vad gör han? Vad är han på väg? Det som bara passerar. Denna ström av måfå i det som råkar hända. Jorden runt. Det är bara att det sker. Och alla dessa flygplatser. Alla anonyma röster i högtalare. Och nästa flygplan på väg till nästa flygplats där bakom. Vi kan ta oss var som helst på jordklotet. Bara tills imorgon. Is it there? Yes. Can you pass me by? Is it possible? I'll try. Okay. It's open. Det är roligt att komma till Trinidad. Plötsligt är det 27 grader varmt. Trinidad ger en sorts omfamning. Något som gör att man tycker om det direkt. En fet, varm, rund, mjuk kultur. Något mycket mer öppet mellan människorna. Inte som det svenska. Här får man delta och skoj. Så kul. Varma vindar. Alla fönster öppna. Sol. Vi är på väg i en maxitaxi mot det centrala Port of Spain. Maxitaxis är minibussar med gigantiska stereoanläggningar inmonterade. Det är en sorts rullande diskotek som flyter genom trafiken. Det finns människor som står efter gatan och väntar på sin speciella buss bara för att den eller den spelar den bästa musiken. Och så väljer man det man vill höra på väg in till jobbet. En tung, stunsig bas slår rakt in i kroppen. Vägen till stan.
Port of Spain är huvudstad på ön Trinidad. Det är täta, nära gator där. Ofta med hög musik i affärerna eller i bilarna. Och ger man sig ut i det här samhället så möts man ofta av en stor mänsklig omedelbarhet överallt. Det finns miljöer där man kan prata med vem som helst, när som helst och bara göra det. Gator utan ett mänskligt avstånd på något sätt. Ta någon i handen och skoj, en vink, ett handslag, en syftning. Hit och träffas bara. Stanna upp ett tag och dela med sig. Bara vara. Det som slår en är att allting finns här. Konsumtionsvaror hur som helst är inte en självklarhet i svarta kulturer över världen. Ja. I början av en resa så tittar man på allt. Det lilla blir så stort. Och även om man känner igen sig så, ja, det är ändå inte riktigt samma. Fast det är klart, hönsfötter hör väl inte till det som man kan hitta i våra affärer. Här kan man köpa dem djupfryst och sen koka dem i buljong. Man får den som tilltugg i frigolitkoppar. Ofta i små barer som alltid verkar finnas där på hörnet i stan. Det är generösa mötesplatser lite överallt att bara passera förbi ett tag och ta det lugnt i. Det finns ett uttryck på Trinidad som heter liming. Generellt översatt så kanske man ska kunna, ja, man ska kunna säga att, ja, att bara inte göra något särskilt med varandra, ta det lugnt. Bara vara med varandra utan anledning. Göra något tillsammans utan ett mål. Och här är att inte göra något särskilt positivt. Dödtid. Tänk vilken negativ laddning vi har i våra samhällen. Men det är roligt och behagligt att träffa vem som helst utan att man har känt personen förut. Bara träffas. Och liming är ett vedertaget begrepp över hela Trinidad. Till och med polisen sitter där inne till lunchen och tar det lugnt med grabbarna. Ja, vi borde väl ha lite mer liming i vårt samhälle också. Det är så mycket hos oss som alltid ska ha en anledning på något sätt. Men lunch, klockan är 12, ja. Det är mat. Ja, men jag frågar, vad äter ni då? Ni måste ju ha någon nationalrätt eller något sånt. Ja, visst, säger jag. Det är rotis. Rotis. Vad är det då? Rotis är en sorts fast food som verkar vara nationalrätten framför alla andra på Trinidad. I Mr. Patrais rotishop så gör man 1000 om dagen. Det är degknyten med olika mumsiga fyllningar. Boss.
Man ställer sig i kön bara. Väntar och morsar och tittar lite. Passerar förbi och pekar. Väljer. Man kanske kan likna det vid feta pannkakor i vilka man sedan rullar in räkor med starka kryddor eller kyckling och biff och köttstuvningar i starka såser. Ja, eller kanske allt på en gång. Och så snurras det ihop till en liten papperspåse med en snibb och så får man... Rotis är verkligen något av det mest mumsiga man kan äta. Mycket aromatiskt, mosigt och fett. En ganska unik kombination av både starkt och lent. Och till det så får man då saft eller olika juicer att äta då på platsen eller ta med sig ut i bilen. Och hundarna, de vet vad. De väntar noggrant där man har parkerat. Det är så mäktigt att mycket blir över. So you have this sort of wrapper in the... Yeah. Okay. Not so easy. Starkt för. Det är det. Pumpkin. Mango. Ja, man gör samma sak alltså. Man bara tar och delar in det här i det här. Så här. Mm. Och det är kött och starkt på en gång. Okej, då tar jag med den där handen. Ska jag pröva det här gula också för att se vad det är. Okej. Och det var bara milt och lent och smakar som... Det var någon sorts pumpapastej. Vad speciellt. Vilken rik mat alltså. Under den tid som vi befann oss på Trinda så pågick också valrörelsen. Två stora partier av kampanjer försöker vinna över varandra. Och nere i parken på eftermiddagen så träffas man då för diskussioner kring olika samhällsproblem inför valet. Men nu är det väl så att den valdebatt som vi vanligen har i Sverige och hur det av och till fungerar på Trinda, det är lite väsensskilt. Det är kanske så att man bör vara 80 år ung för att objektivt och sakligt, ja, ur den unga mogenhetens lite genomskådande lugn och se igenom det som sker i detta moras av åsikter som blandas här. Här går det att säga vad som helst och hur som helst. Ja, av och till så kan det väl bli lite villrådigt. 4000 million police guard them and still get bullets in your mother. Are you so stupid?
Men det är söndag. Många är ledigt och det är mycket folk i parken efter gatan. I kvarteret har de kört upp en lastbil och plötsligt har gatan blivit verkstad. På ledig tid så bygger man steelbands. Steelbandmusik är en folkrörelse här. Man säger att 10% av hela befolkningen är involverade i att göra musik på steelbands. Och det är förvånande med vilken precision man kan skapa instrument av gamla bildelar och oljetunnor. Det som skapas här av en oljetunna, det är inte något primitivt instrument som man bara bankar på. Med stor precision slår man ut toner ur olika lägen på botten av plåten till ett mycket utvecklat instrument att spela både Beethoven, Liszt och Mozart på, eller Strauss-valser eller vad som helst vid sidan av alla lokala varianter av rytm. Yeah. I want to say a blue thing. Wow, come on. Yeah. Det är ett tungt jobb och det tar en hel dag att slå ut alla toner i botten på fatet. Så man byter av varandra och kontrollerar hela tiden att man inte ligger fel. De gör baspans eller tenorpans med många toner. Och allt ska stämma då genom olika mått och likare som man hela tiden rätar upp allting med. När det hela är färdigt så mäter man upp och gör fatet några decimeter högt. Hela tunnan behöver man inte använda för tonens skull. Så det är samma dryga jobb igen. Mycket fysiskt muskulärt. Tungt. Och allt det här bankandet låter. Man bränner också tunnorna för tonens skull. Det ryker i kvarteret. Småungarna cyklar runt och hundarna skäller. Och när det hela är sen är klart så förgyller man instrumentet så att det får en skinande yta som glimrar som silver. Själv har jag alltid undrat hur man stämmer plåt. Oljefat är ju inte avsedda till att vara ett instrument. Men det visar sig att det var inte någon svårighet. Man använder en liten mätare som mäter tonhöjd och sen är det bara att slå och jämka med en liten hammare. Men lätt verkar det inte vara. Man måste ju veta vad man ska slå för att höja eller sänka tonen. Nere vid de stora genomfartslederna i Port of Spain vid de gamla kolonialhusen säljer många kokosnötter från lastbilar. Det är läsk åt de som passerar. Kall kokosmjölk är en av de bästa läskedrycker som finns.
Så blir det natt. Varma silkeslena vindar på ett tak. Man hör höga röster ur våningarna i gränderna där nere. Stan uppifrån. Musik hörs också från lite överallt. Nere i garaget så skramlar det. Och inifrån en gård klingar ljusa, lätta ljud från Steel Pants. Det är Trinopex Starlift som värmer upp inför repetitionen ikväll. Undan för undan så släntrar alla in. På något sätt så är det som man känner igen sig. Det är som Folkets park hemma. Trinidad bjuder på en sorts allmänmänskligt perspektiv att känna igen sig. Någon sorts vi tillsammans. Något gemensamt i att bara vara där, som jag redan kan. Vi är på en festival för en musiksort som heter Parang. Det är hundratals människor där. Och ändå... Det är som en vanlig sommarkväll i Folkets park. Vera, hon som har klätt sig fin men ändå inte får dansa. Barn i hatten, han som vill men inte riktigt vågar ensam. Och bredvid honom Lasse som väntar.
Det är få samhällen som är så genomdränkta av musik som just Trinidad. Som har musik överallt och musik som en sorts kroppslig generositet. Man blir rörd av att vara där. Trots att våra kulturer är så olika så känns det ändå så mycket samma. Vår gemensamma likhet är så nära. Ja, det är som sommaren i Folkets park hemma en lördagkväll. Vara ner med grannen eller vännerna. Men här på Trinidad får morfar och mormor vara med. Det är drivande och lustfyllt. Lite mer expressivt än det svenska. Ja, alltihop. Jag känner igen det. Lasse som kollar. Ja, det är så intensivt där på Trinidad. En fet, varm, nära kultur. Nästa vecka får vi följa med Lars Westman och Janne Forsell till Mexiko.